är vi vid Ölandsbron där NCC på uppdrag av Trafikverket renoverar betongen på brons undersida. Och för ställningen har man anlitat Svenska Höjdbolaget som i sin tur vände sig till oss på Lajer för hjälp med projektering av lösning. Ett ganska komplext projekt där man behövde en heltäckande hängande plattform som också skulle fungera som upplag för bordar och maskiner. Och vi på Lajer kom upp med en ny spännande lösning för att lösa lanseringen av hela plattformen. Och den ska vi nu titta närmare på. Vi insåg ju direkt att det här är ett speciellt projekt. Det är en tuff miljö med höga vindlaster och höga säkerhetskrav. Dessutom kommer ju hela arbetsplatsen att placeras på den här plattformen. Det innebär tunga maskiner som vattenbilningscontainrar, manskapsbodar, materialbaskar och annan utrustning. Allting som gjorde projektet ännu mer komplext. I början av projektet så har vi ju suttit tillsammans med Lajer i ganska täta dialoger och 3D-ritat och skissat fram ett förslag och en lösning som vi tycker är bra tillsammans med beställare som har blivit en bra produkt. Omgående så förstod vi ju att det här är ett projekt där FlexBeam-systemet verkligen kommer till sin rätt. Vi projekterade allting digitalt med hjälp av Liveplan CAD. Med hjälp av 3D-modeller kunde vi sedan tillsammans med Höjdbolaget och NCC optimera lösningen som uppfyllde alla de krav som ställdes. Hela ställningen hänger under Ölandsbron. En fästplatta är monterad mot betongens undersida och på den fästs en sån här justerbar spira. Till den monteras vanliga spiror och längst ner en spiradapter till FlexBeam-balken. För att ta upp de stora horisontella vindlasterna monteras stagningsfack. En spiradapter monteras på FlexBeam-balken och ovanpå dessa vanliga allround-komponenter som bildar ett stående fackverk. Från dessa monteras vanliga ställningsförankringar på betongens insida. Lajer hade ju en ny lösning på montaget med ett rullbart system. Så att det implementerades ju ganska snabbt efter vi fick se hur det fungerade och det har fungerat utmärkt. Så vi rullar liksom ut hela färdiga parti med balkar och plankar i därefter och det flyter på jättebra. Det har inte varit några problem alls. Under projekteringen presenterades en stor nyhet till FlexBeam-systemet. Med endast 3 nya artiklar skapas ett montagesystem som avsevärt underlättar såväl montage som demontage. Nu håller montörerna på och förbereder utlanseringen av nästa FlexBeam-balk. Från ett färdigt fack monteras nästa balk, som med hjälp av montagesystemet lanseras ut till valfri facklängd, rakt ut i luften. I det här fallet 2,57 meter. Den nya balken skjuts ut med hjälp av stålplank, som direkt kan användas som plattform för montage av fler stålplank. Och därefter montage av upphängningar av den nya balken. Ett snabbt, säkert och systematiskt montage utan verktyg för att stegvis montera hela plattformen. Tycker att vi har kommit på ett bra reparationsmetod. Det gör att vi har ju otroligt låg påverkansgrad på själva trafiken uppe på bron. Syns knappt inte ens mängden arbete som vi faktiskt bedriver. Och jag skulle säga att tredje man har nog svårt att förstå hur mycket som pågår dagligen. I stund så är vi ungefär 25-30 personer som vistas på arbetsplatsen dagligen. Det här är ju en arbetsplats som pågår dygnet runt. Vi gör form- och betongarbeten morgon- och dagsskift då. Vi har vattenbilning och ställning som pågår dag- och kvällsskift. Och sen då en nattskift där uttransporter och hemtransporter av material sker. I kombination med att vi också håller på att städa bort betongrester och städa bort diverse. Det är ju Trafikverket som har de tekniska lösningarna och är de som har bestämt den här
metoden som vi jobbar efter, där vi reducerar gammal betong i skikt av 0 till 3 cm eller 3 till 7 cm. Och sen sätter vi en form och gjuter en ny kaka runt då de skadade zonerna med ett utökat täckskikt då om 20 mm ungefär, så att armeringen ska få ny betong kring sig och en utökad livslängd på bedömt ungefär 50 år. Jag tycker det är fantastiskt och man har suttit och projekterat tillsammans med Leijer och sett 3D-format och olika konstellationer till att ställningen faktiskt hänger här och att det blir precis så som vi har tänkt oss och så som kunden har beställt. Så att, ja, det har blivit en fantastisk produkt. Ja, tack vare Leijers produkter och unika lösning och ett mycket väl fungerande samarbete både med Svenska höjdbolaget, NCC och Trafikverket så har man nu lyckats säkra brons framtid för många år framöver.